Du, Anton Karlsson, kliver fram här och ni är klar för SHL. Dina känslor så här direkt efter? Alltså lagmoralen och allt som vi har lagt ner till för andra, det här liksom jobbet just från, vi låg i botten nästan i Allsvenskan och ja, vi står här just nu. Det är helt sjukt faktiskt. Och du har tagit stora kliv den här säsongen. Vad är det som har gjort att du har fått den här utvecklingen som du ändå har haft? Det är väl, jag känner väl att jag har fått ett stort förtroende av Roger. Jag har fått spela mycket och jag har fått höra de där orden som jag behövde för 2 år sedan till exempel. Just att jag ska hålla i pucken och jag vågar lite. Jag fick en liten rubrik av Brunkare innan kanske och det var väl inte riktigt hela mig. Så det är jävligt glad att det ändå har varit en hyfsat bra säsong för mig. Vad har hänt med det här laget sen i början på december? Det är väl många olika faktorer som har stärkt detta laget och just som vi är idag. Men just det här att vi kommer varje dag, vi gnuggar på träningen för varandra och vi vill verkligen framåt hela tiden. Så jag tror det största är att vi alla vet vart vi ska någonstans på träningar och på matcher, vad vi ska göra. Och det är just det som har lett fram till det här, tror jag. Hur ska du fira det? Eller ni? Jag väntar unga också nu i dagarna, så det blir nog rätt lugnt för min del faktiskt. Jag vill inte missa att få ett nytt mirakel till världen. Tack så mycket, Anton. Tack.